296 likes, 61 delningar. Boom, gör vardagen enklare igenom. Influencers. Jätteviktigt. Hej, Jerry Engström här. Vi har precis haft föreläsningen Marknadsföring i en ny era för besöksnäringsföretag. Det vi har tittat på idag, det är hur man nyttjar det medielandskap som finns idag för att kunna nå ut med sin upplevelse och på något sätt också skapa förtroende som konverterar till ett besök. Och det här är ju någonting som är ganska stort. Nu ska alltså människor från Sverige eller från runt om i världen lägga det mest värdefulla man har, sin tid och sina pengar, på att besöka just er. Och då är det jätteviktigt att man gör det här på rätt sätt. Och det börjar internt. Det börjar internt i företaget med medarbetarna, att man förstår värderingarna, att ni vänder er till en målgrupp som delar er värderingar och sen når ut till dem. Och här måste man lära sig att just skapa uppmärksamhet och bygga förtroende. Och det finns mängder av sätt att göra det här, och det är det vi pratar om under den här föreläsningen. Och sen går vi igenom också olika verktyg som är de mest effektiva just idag. Vi tittar på sökordsmarknadsföring, vi tittar på Facebook, vi tittar på film, vi tittar på ljud, TripAdvisor, My Google Business. Vi tittar på det här paketet som ni behöver idag som besöksnäringsföretag. Vi delar även upp de olika moduler, så är det så att ni är i en startfas, då tittar vi, vad är det för redskap jag måste börja med? Och de som är mer avancerade eller kommer lite längre, de lägger ju till nya lager med kommunikation, nya kanaler, nya angreppssätt. Så vi gör det väldigt pedagogiskt. Vi går igenom ett antal grundaspekter som ni måste ha koll på, och sen så lägger vi på det lager på lager med kanaler och lite tips och tricks hur ni skapar uppmärksamhet och förtroende så att människor besöker just er. Välkommen till Marknadsföring i ny era för besöksnäringsföretag.